Vi är många idag. Det vi är jätteglada över. Över 160 stycken anmälda totalt från alla nordiska länder. Från Åland till och med Färöarna. Jätteroligt. Vi har även deltagare från baltiska länderna. Och även lite längre bort, till och med Portugal, Spanien och Storbritannien. Varmt välkomna allihopa. Ni representerar kommuner, myndigheter, departement, civilsamhället, civilsamhällets organisationer, forskning och även näringslivet. Nu ska jag strax ge ordet till vår första talare. Men kort ännu om dagens upplägg. Vi har alltså två block med tre presentationer på max 10 minuter var. Och sen följer en paneldiskussion där vi också tar in frågor från publiken. I den första delen talar vi om lösningar för åldersvänliga samhällen på en mer övergripande och kommunal nivå samt välfärdsteknologi. Och i den andra delen så är temat lösningar för god hälsa och funktionsförmåga. De går ju lite in i varandra förstås, så det finns en koppling mellan de två. Men så här har vi lagt upp det idag. Totalt blir det 2 timmar späckat med information. Och vi håller en paus på 5-10 minuter mellan blocken. Så, nu är det dags att börja med den första delen. Åldersvänliga samhällen och välfärdsteknologi. Vår första talare kommer från Norge och heter Anne-Berit Trafors. Hon är från Centret för ett åldersvänligt Norge och ska tala om Norges strategi för ett åldersvänligt samhälle. Men vi börjar med en kort film. Genom livet lägger du talliga planer. Både stora och små. Någon blir det något av, men inte alla. Du lägger planer för andra och för dig själv. Du lägger planer för 2 eller 3. Du planlägger din första bil, när du ska ha ferie, om du ska ha hund eller katt, var gästerna ska sitta och vem som ska komma. Någon av de finaste ögonblicken i livet är ett resultat av lite planläggning. Varför skulle det plötsligt ändra sig? Ett gott liv hela livet handlar ofta om att fortsätta med mycket av det du trivs med idag. Hej. Mitt namn är Anne-Berit Trafoss och jag jobbar i Helsedirektoratet, Center för ett åldersvänligt Norge. Jag ville visa denna filmen här först bara för att sätta oss lite i ett planläggningsmodus. För vi måste planlägga lite, tänka på hur vi vill ha det när vi blir äldre. Jag ska försöka att dela någon lysbilder. Så tusen tack för att jag får lov att vara med idag och fortälla om åldersvänlig samhällsutveckling i Norge. Jag har jobbat med åldersvänlig utveckling nu i 8 år faktiskt, nationellt och internationellt, bland annat i Världens hälsoorganisation. Och jag har verkligen tro på denna tillnärmningen och måten att jobba på för att ta vara på möjligheterna och möta utmaningarna som en åldrande befolkning utgör. Det var så att Världens hälsoorganisation satte igång arbetet med åldersvänlig utveckling. De etablerade ett globalt nätverk, verktyg och forskning på området. Åldersvänlig samfund är definierat som ett tillgängligt och inkluderande samfund som främmer aktiv åldring. Och aktiv åldring vill vi ju lägga till rätta för i hela livslöpet. Jag liker definitionen gott för den har både tillgänglighet och inkludering i sig och den gäller både sociala och fysiska omgivelser. Nästa bild. I 2016 lanserade regeringen en strategi för ett åldersvänligt samfund. Flera år, flera möjligheter. Här gick man bort från fokus på traditionella hälso- och omsorgstjänster, en tillnärmning till äldre med fokus på sjukhem, omsorgsboliger och tjänster, och mer ett fokus på hur man lägger till rätta för att resursen äldre är kan bidra i samhället till bästa för sig själv och samhället för övrigt och ett mer tvärsektoriellt fokus. Nästa. Så kom reformen Leve hele livet, som är en så kallad bottom-up-reform, med en tro på de lokala lösningarna och spredning och delning av dessa. Reformen består av 25 utprövade testade lösningar som är delt in i de 5 områdena där ni ser här. Ett
åldersvennlig Norge, aktivitet och fällskap, mat och måltider, hälsohjälp och sammanhang och övergång i tjänsterna. Hälso- och omsorgspersonell, familjer, inte minst de äldre själv, forskare och frivilliga bidrog och kom med inspel i dialogmöter, hälsokonferenser och all denna insikten som blev samlat dannar bakteppet för reformen. Nästa. Senteret för ett åldersvennlig Norge är en sektion i Helsedirektoratet och del av Leve hele livet-reformen. Och vi har kontorer i Ålesund som ni ser bilder av där. Vi bidrar med kunskaps- och forskningsutveckling. Vi deltar i olika projekter, sätter igång eller deltar. Vi har en kampanj där ni såg en liten bit av det inledningsvis som heter Planlägga lite. Det handlar alltså om lite nudging. Hur kan vi faktiskt börja, och kanske lite tidigare än det vi tror, och tänka lite på hur vi vill bo, vilka sociala nätverk vi önskar ha, aktiviteter vi önskar vara involverat i. Så jobbar vi med medvirkning, det att inkludera och få insikt från äldreråd först och främst, men också befolkningen för övrig. Vi leder ett nationellt nätverk för åldersvänliga lokalsamfund som nu är närmare 160 medlemmar. Och här jobbar vi samman med kommuner och fylkeskommuner för att hjälpa dem till att bli mer åldersvänliga. Vi är i färd med att etablera en partnerskapsordning för åldersvänliga bedrifter, organisationer och institutioner. Och vi önskar att bidra till att seniorresursen blir brukt i arbetsliv och frivillig arbete. Vi är också sekretariat för Rådet för ett åldersvänligt Norge som blir ledet av en tidig politiker, Trude Drevland. Och här har vi en räcka representanter inkluderat som kommer både från akademia och privat och offentlig sektor. Nästa. Så vad är det vi har fokus på? Jo, vi har fokus på att förbereda till att vi blir så många fler äldre. Och att vi måste engagera oss på tvärs av nivå och på tvärs av sektorer. Vi måste tänka lite annorlunda i hur vi möter denna utfordringen. Och så ha ett fokus på den resursen äldre är. En mycket mer positiv hållning till vad vi kan få till med den åldrande befolkningen. Stickorden vi brukar för arbetet vårt är medvirkning, bärkraft, speciellt av fokus på den sociala bärkraften, universell utformning, tvärsektorellt samarbete och forskning och insikt. Nästa. Reformen Leve hele livet och också vårt arbete fokuserar på 65 plus. Så vi prövar då alltså att lägga till rätta för att vi ska kunna jobba längst möjligt, vi kan kunna bo där vi önskar så länge det är möjligt och att vi är aktiva i samhället, deltar och bidrar. Nästa. Det är två nivåer på arbetet vårt. Vi går in på det individuella nivået för att pröva och lägga till rätta för att äldre ska kunna bidra och delta sånt som de önskar. Och så är det på det överordnade nivået för att skapa de åldersvänliga samfunden, närmiljöerna, organisationerna och verksamheterna som vi också måste ha på plats. Nästa. Slik kan vi se för oss ett åldersvänligt samfund. Om man startar mot vänstra sidan här så ser man deltagartrappen. Alltså vi vill ha dialog med inbyggarna hela tiden så att vi har god insikt i de lokala utfordringarna och möjliga lösningar. Det är vägen in i ett mer åldersvänligt samfund som är tillgänglig och lägger till rätta för att vi kan bo hemma längst möjligt i boliger som är tillrättelagda, att vi kan vara i aktivitet, vara mobile och bidra. I ett åldersvänligt samfund är fokuset på de sociala omgivelserna lika viktig som tillgänglighet och inkludering i det fysiska. Själv om man har en bolig, utområde, transport som har gått tillrättelagt, så har det att delta i aktiviteter, føle sig värdefull och välkommen, stor betydning för livskvalitet och trivsel. Och ett gott liv skapas för de flesta av oss samman med andra och gärna på tvärs av generationer. Men ålderdomen innebär rent fysiska och funktionella överganger och ändringar. Och gärna också sociala. När äktefälle eller vänner faller fra, eller aktiviteter man har likt att göra hela livet blir oaktuella. Och inte minst övergången från arbetsliv till pensionisttillvärlsen. Nästa. Det är viktigt att förankra detta arbete politiskt och också administrativt. Få det in i kommuneplaner. Gärna på den delen som omhandlar samhällsplanläggning, men också arealplanläggning. Och gärna också som en egen plan. Detta må vara förankrat
och samarbetas om på tvärs av sektorer. Och detta fortsätter att vara det vanskligaste med att få till detta här, nämligen det att jobba på tvärs av sektorer. För vi jobbar väldigt uppdelat och i silor. Men det är när de olika sektorerna kommer samman, de olika nivåerna kommer samman, att vi verkligen får de goda åldersvänliga lösningarna. Och så är det förankringen som är helt avgörande och som är kärnan i åldersvänlig utveckling. Det att ha äldrerådena kopplat på, att de sitter i arbetsgrupper, referensgrupper, att de är kopplat på inte bara insikten som ska vara för man startar, men också utvecklingen, implementeringen och evalueringen. Och så är det också bra om man involverar lite bredare än äldrerådena och får med sig fler av befolkningen där ute i olika medverkningsaktiviteter. Så är det så att man kämpar ju med uppmärksamhet med andra satsningar. Det kan vara att man ska bli smart, man ska bli grön, det är mycket man ska göra. Då tror jag det är viktigt att se synergier mellan satsningarna. Och när det gäller åldersvänlig utveckling så hör det väldigt tätt samman med bärkraftsmål och smart utveckling. Nästa. Vi har utvecklat en räcke verktyg i Norge. Detta är ett av verktygen, en handbok i åldersvänlig lokalsamfund som blir utvecklat samman med kommuner och samarbetspartner. Den tar utgångspunkt i nå-situationen, är en väldigt praktisk handbok. Den säger något om metoder, goda exempel och checklister. Det finns också flera andra handböcker och processverktyg och filmer. Är du intresserad i mer information om materialet så bara ta kontakt så kan jag sända ut. Denna finns faktiskt också på engelsk om någon skulle vara intresserad i det. Men det finns alltså nu mycket nyttigt material. Nästa. I nätverket som jag leder så är vi som sagt snart 160 kommuner som är med. Det sker väldigt mycket spännande där ute och vi prövar att mötas och utveckla erfaringer. Så vi har samlingar och webbinarier. Jag jobbar mycket med vägledning. Vi har verktyg. Vi prövar också att få upp projekt och samarbete. Allt detta här bidrar till att kommunerna nu är mer och mer åldersvänliga, sätter igång åldersvänliga tiltak. Det har varit mycket fokus nu i den första perioden av reformen på att få insikt i vad inbyggarna är upptatt av och vad som är utfordringar och få det förankrat i planer. Nästa år så börjar vi få fullt med implementering, så det ska bli väldigt spännande. Jag säger tack för mig förlöpning och är ellers öppen för spörsmål efterpå. Tusen tack, Anne-Berit, för att vi fick ta del av det här. Och som sagt återkommer vi med frågor i paneldiskussionen och jag vill påminna er om att vi har den här chattfunktionen där ni kan ställa frågor allt efter när ni kommer på sånt. Men nu går vi över till Danmark. Jag har äran att presentera Christian Grivskov från Sundhetsstyrelsen i Danmark. Varsågod, skärmen är din, Christian. Tack, eller jag vill också säga tack för invitationen till att komma här idag och fortälla omkring ett konkret projekt omkring brobara byer för seniorer och ett idékatalog vi har utarbetat i projektet. Nästa slide. Det här projektet är en del av utmyndningen av en politisk avtale på äldreområdet för 2019. Och här blev det bland annat avsatt midler till en række initiativer på ældreområdet, og et af dem er brugbare byer for seniorer. Vi valgte at bruge betegnelsen seniorer, fordi langt fra alle over 65 år opfatter sig selv som ældre, og flere forbinder ordet senior med noget positivt. Og vi valgte at kalde det for en brugbar by, fordi i en brugbar by er det nemmere og sjovere at leve aktivt og meningsfuldt og et sundt hverdagsliv med høj livskvalitet. Det er vores ambition, at projektets resultater i idékataloget kan inspirere lokalpolitikere, kommunalforvaltninger, organisationer, byplanlæggere, arkitekter og andre, som arbejder med vores byrum og byer. Næste slide. Vi har i idékataloget fokuseret på tre overordnede ting. Hvad siger seniorerne? Spørgsmål til byen og inspirationseksempler. Og jeg vil nu dykke ned i de seks ting og behov, vi har fundet frem til i projektet. Næste slide. De seks ting og behov, som I ser her,
er afdækket i en indledende undersøgelse, hvor der blev gennemført interview med mere end 50-50 seniorer mellem 65 og 99 år i landsbyer, provinsbyer, forsteder og storbyer fordelt over hele Danmark. Det vil sige byer fra få hundrede indbyggere til en storby som København. Næste slide. I en brugbar by er der mange grunde til at komme ud i byen. Der er gode indkøbsmuligheder og mulighed for at røre sig, opleve kultur og deltage i foreningsliv. Der er steder at gå tur, noget at kigge på i byrummene og steder at være aktiv sammen, både med jævnaldrende og på tværs af aldersgrupper og uanset om man har en partner eller ej. Indkøb giver mange seniorer anledning til at komme ud dagligt. I både store og små byer spiller de lokale supermarkeder og byrum ved butikkerne en vigtig rolle som destination, som uformelt mødested i hverdagen og som et godt sted at iagttage byens liv. Forskere peger på, at mange nye byrum primært bliver brugt af de unge mænd. Og skal byen kunne bruges af mennesker i alle aldre, er der brug for at huske seniorernes behov i byudviklingen, for eksempel ved at lave bænke, der klart signalerer, at målgruppen er seniorer. Og gå- og løberuter skal helst være oplyste og med skilte. Træningsfaciliteter skal både kunne bruges til forening og på egen hånd, og de skal for eksempel indrettes målrettet til genoptræning og til forebyggelse af faldulykker. Næste slide. Vi har for hvert behov defineret en række spørgsmål, som I kan se her, som man med fordel kan overveje, når man skal i gang med at arbejde med byrummene. Og for behov 1 viser jeg her de her spørgsmål, vi har formuleret. I kan læse mere om de andre spørgsmål under de 5 øvrige behov i idékataloget. Næste slide. Vi har også for hvert behov lavet en række inspirationseksempler, og her viser jeg bare et enkelt eksempel, der er lavet i forhold til det første behov. Og I kan se resten af eksemplerne fra behov 1 plus de øvrige 5 behov i idékataloget. Men det vi har valgt at vise her, det er så et aldersvenligt byrum nede i en meget lille by på Møen, hvor man så har lavet et nyt byrum foran dagligbrugsen. Og som I kan se i baggrunden, er der et plejehjem, og det vil sige, at man har lavet en forbindelse imellem dagligbrugsen og plejehjemmet, så at også de beboere i plejehjemmet, der måske kan bevæge sig ud, har mulighed for at kunne gå ned og benytte sig af det her byrum. Næste slide. En brugbar by skal også være tilgængelig for alle, uanset alder. Her kan alle færdes frit og med værdighed, også dem, der har en eller flere funktionsnedsættelser. Seniorer vil, som alle andre, jo gerne føle sig frie til at gøre det, de har lyst til, og bruge byen, som de ønsker og plejer. I en by, der er designet til alle, er der adgang til butikker, kulturinstitutioner og offentlige funktioner, uden at skulle gå eller køre ad omveje, ankomme af bagindgange eller være afhængig af andres hjælp. Desværre afholder risiko for fald en del seniorer fra at bruge byen, som de gerne vil. Seniorer, der bruger stok, rollator, elskoter eller lignende, oplever, at det er svært at komme omkring. Byrum bliver mindre tilgængelige, når der for eksempel er blød belægning, høje kantsten eller skæve fliser. Og en brugbar by skal det også være attraktivt at kunne gå og cykle. Der skal være plads til alle på cykelstierne, også til dem, der ikke har fart på. Og har man behov for at bruge tog, bus eller metro, skal det være nemt, trygt og overskueligt. Næste slide. I en brugbar by kan alle trygt færdes døgnet rundt og året rundt, både velkendte og nye steder. Trafikken er indrettet, så den er sikker for alle, uanset tempo. Og nogle seniorer har jo brug for lidt længere tid til at orientere sig eller til at krydse en vej, hvis de ikke ser så godt længere eller måske bruger rollator. Og for en del seniorer er det mest trygt at færdes steder, de allerede kender, og hvor der er mennesker, de kender. Det er trygt at kende sine naboer, og det er rart, at der er steder i nabolaget, hvor man genkender og hilser på hinanden. Og når mørket falder på, er der desværre mange seniorer, der bliver hjemme. Der er ikke længere så meget at gå ud efter,
og værket gør det mindre trygt at gå og cykle i byen. Særligt i vintermåneder er der mange mørke timer, hvor byen i mindre grad er seniorernes by. Og derfor spiller belysningen en stor rolle i at gøre byen mere tryg og oplevelsesrig. Næste slide. En brugbar by inviterer alle til at bruge byens rum. Byen er både for dem, der har råd til at betale, og dem, der går efter gratis oplevelser. I en brugbar by er der mange muligheder for at tage et gratis hvil på vejen. Har man brug for jævnlige pauser, er det vigtigt at kunne se fra den ene bænk til den næste. Og bænkene skal desuden være designet, så de er til at få øje på og behagelige og nemme at sætte sig på og rejse sig fra. Og så skal det være muligt at komme ind på rene og indbydende offentlige toiletter mange steder i byen. De skal være nemme at komme til og til at bruge. Er der mulighed for at låne et toilet i f.eks. offentlige bygninger og caféer, er det også med til at få flere seniorer til at føle sig velkomne i at gøre byen mere brugbar. Så skal jeg fremhæve to ting, som betyder rigtig meget for seniorerne, og det vi har hørt i interviewene, så er det, at der er bænke og toiletter i byrummene. Næste slide. I en brugbar by har alle mulighed for at tage del i kultur- og fritidsaktiviteter og foreningsliv, og der er gode steder at mødes med familie, venner og naboer. Gode byrum kan give en oplevelse af at være en del af noget, fordi man mødes med andre, bliver genkendt, følger med i byens liv eller bare føler, at man hører til. Oplevelsen af at være en del af noget kan understøttes af gode rammer for ophold, grill, picnic, leg med børn og børnebørn og socialt samvær og aktivitet på tværs af alder. Næste slide. Og i en brugbar by er der mulighed for at opleve både natur i og omkring byen. Her er træer, planter, dyreliv og vand, der stimulerer sanser og giver ro og mulighed for aktivitet, hygge og naturoplevelser. Både alene og sammen med andre, og ofte er naturoplevelser heldigvis gratis. For nogen er det strand og skov, der trækker. For andre er det bynatur, som parker, nyttehaver, fælles byhaver, kirkegårde, søer, bystrande og havneområder. Forskningen viser positive effekter af både blå og grønne byrum. Og for en del seniorer er det vigtigt, at de blå og grønne byrum er tæt på deres bolig, så de kan bruge dem i hverdagen, uden at skulle bevæge sig langt væk fra hjemmet. Og i byen er natur med til at give et behageligt klima, læ for vinden, sol på kolde dage og skygge på varme dage. Det var kort fortalt de 6 behov, vi fandt i vores projekt, og som I kan læse meget mere om i det kataloget. Næste slide. Til sidst vil jeg bare lige kort nævne, at vi også har lavet en værktøjskasse som supplement til idékataloget. Vi håber, at den her værktøjskasse kan bidrage med inspiration til, hvordan man på forskellige vis kan involvere seniorerne endnu mere i udviklingen af byrummene, og dermed forhåbentlig sikre, at byen bruges af flere seniorer. Men det kan I også læse meget mere om i værktøjskassen. Og til slut skal jeg så lige sige, at både idékataloget og værktøjskassen kan downloades fra Sundhedsstyrelsens hjemmeside. Tack för ordet. Stort tack, Christian. Och vi går raskt vidare till Sverige och Östersund. Jag ska ge scenen över till Sylvia Mortensson som är involverad i ett gränsöverskridande projekt med välfärdsteknologiska lösningar. Det låter spännande. Varsågod, Sylvia. Tack så jättemycket och tack för inbjudan att få vara med på den här spännande dagen. Det har varit otroligt kul att få höra både Anne-Britt och Christian berätta om sina projekt och det de jobbar med. Och jag känner att det visar verkligen på hur lika och vilka problem vi har i våra nordiska länder och säkert i Europa också med hur vi måste hitta lösningar på framtiden och hur vi skulle kunna göra. Så samverkan är ju otroligt viktigt, vilket är någonting som vi har hållit på med nu i väldigt många år, framförallt med här i Östersund, framförallt med i det nordiska gröna bältet med Tröndelag. Så
Det vi driver nu är ett projekt som heter Vältält 2.0. Det är en fortsättning på ett projekt som vi har haft förut som heter Vältält, men var väldigt uppskattat och vi såg att vi behövde göra mera inom det här området för att verkligen nå ut med välfärdsteknik och att det ska bli etablerat ute i samhället. Det är ett Interreg-projekt, så att vi är finansierade av Interreg. Då tar vi nästa bild. Och i det området som vi verkar är innovativa miljöer. Och de som är med i det här projektet, det är ju både oss ifrån offentlig sektor, både från kommunen och ifrån regionerna, hälsoföretagen. Och sen så är det även en hel del företag, näringsliv som är med också. För vi ser ju att det är nödvändigt att vi samverkar för att faktiskt hitta lösningar som också gynnar alla. Så vi tar nästa bild. Vi har tre huvudområden. Och jag känner att både det Anne-Britt och Christian har pratat om berörs väldigt mycket i alla de här tre områdena. Jag kommer fokusera mest på process- och modellutveckling och lite exempel på vad vi har gjort där. Men vi jobbar även med kompetenshöjande insatser. För vi ser att det behövs både för våra medarbetare och medborgare och kring hur man gör förändringsledning. Men sen ser vi också att vi behöver ha en process och en modell för hur ska man jobba för att tydliggöra också för alla parter. Till exempel också näringslivet. Att veta att när ska de komma in i våra processer och när vill vi ha hjälp av dem och på vilket sätt vill vi ha hjälp. Och sen har vi ett område som är testning av dataflöden. Och det kommer jag inte prata jättemycket om eller inte alls för det är väldigt tekniskt. Så vi tar nästa bild. Precis som Anne-Berit sa här att det är viktigt att man samarbetar på alla nivåer och att det är politisk förankring. Det är otroligt viktigt och det vi ser på norska sidan finns säkert delar i Sverige också. Men på norska sidan så har man använt sig av en metod som heter Veikart för tjänst i innovation. Och det här är en metod som man har använt sig av sedan 2014. Och den har varit otroligt strukturerad och det har funnits coacher och stöd ut i kommunerna för att använda sig av metoden för att införa välfärdsteknik. Både mot medborgarna och emot verksamheterna. Det här har gjort att i och med att verksamheterna har haft det här stödet och den här metoden som inkluderar mycket verktyg, praktiska verktyg, så att man som projektledare eller förändringsledare snabbt kan få tillgång till verktyg som hjälper en att ta sig framåt. Det har gjort att Norge just nu tror jag är främst när det gäller att faktiskt gå ifrån behov i det till att det blir en breddinföring av någon lösning. Så de ligger väldigt långt fram. Det här var ju lite spännande då eftersom vi i det här Vältält-projektet hade en sån punkt att vi måste hitta en metod. Så då har vi ju tittat på den här och vi tycker även här i Sverige att den här är ju jättebra. Så vi fick också kontakt med Bengt Andersson på Nordiska välfärdscentret. Som också hade gjort ett arbete runt att skanna av vad finns det för metoder runt omkring i världen. Och de hade också ringat in den här metoden som en väldigt bra och systematiskt sätt att arbeta. Så det som händer nu är att vi i Sverige har skapat en arbetsgrupp där vi tillsammans med SKR, Sveriges kommuner och regioner, Socialstyrelsen i Sverige, RISE, vårt forskningsinstitut och med stöd av Nordisk välfärdscenter inte ekonomiskt utan kunskapsmässigt att vi får input och hjälp hur de har tänkt runt det här verktyget så försöker vi nu att skapa det här och göra det här även till ett svenskt verktyg. Och det betyder inte att vi ska uppfinna hjulet igen utan vi vill verkligen
ta lärdom utav hur Norge har gjort och försöka göra på liknande sätt. Så jag tänkte att vi går till nästa bild. Så ska ni få se i ett projekt där vi använder oss av den här metoden. Det här handlar om just med kostregistrering. I det här fallet så började vi med att det fanns ett behov i verksamheterna kring att kostregistrera för våra medarbetare, eller medborgare såklart. Men våra medarbetare kände att som det är idag med papper och penna så fungerar det inte alls. Det blir inte bra. Någon ska sitta och räkna ihop det och någon ska sedan komma med förslag på åtgärder och så. Och ytterst så handlar det här om att medborgaren ska få i sig tillräckligt näring för att det faktiskt ska, för att man ska orka leva och orka vara aktiv och orka vara självständig. Så vi fångade in behoven och då kom man fram till att vi skulle behöva ha en app för att kostregistrera och gärna då på en hel enhet. Så det här blev resultatet och vi arbetade också väldigt nära Mion, alltså universitetet, för att ta fram en prototyp. För i och med att vi följde Waycart-modellen, så när vi kom till en punkt där att se vad finns det i omvärlden. Vi visste vad vårt behov var. Men vad är det som skulle kunna uppfylla våra behov? Och vi såg det fanns inte. Så då började vi också med ett samarbete med universitetet. Och de tog fram den här prototypen. Så jag börjar med att visa lite vad som finns här. Det finns också en länk här som man vill titta på en liten film om det här projektet. Så här är då första bilden där man kan se sina medborgare som man är ansvarig för. Kanske som undersköterska eller i hemtjänsten. Vi ser att det är två personer som har en varningstriangel. Då tar vi nästa bild. När man går in på den här varningstriangeln hos den personen så kan man då också se vad den personen, varför finns det en varning? Vad är det som gör att man inte ligger rätt i kosten? Och då kan man trycka på den delen och se då att jo, men det är för lågt proteinintag i det här fallet. Och man får också ett förslag på åtgärd. Hur ska vi göra för att öka det så att vi ligger inom rätt nivå? Vilket underlättar, för det är inte alltid man som hemtjänstpersonal har tid att fundera på vad menar de med protein, hur ska jag kunna åtgärda det här? Men här får man verkligen ett praktiskt stöd på en gång. Vi tar nästa bild. Sen här kan man då se till exempel på en person där man har kostregistrerat i det här fallet i 3 dagar. Och då kan man se hur blev resultatet under de här 3 dagarna. Och efter att man har gjort det så får man förslag på vad borde man åtgärda för att faktiskt nå upp till rätt nivå så att personen mår så bra som möjligt. Så att det inte är energinivån som är för låg som gör att man inte orkar med sin vardag. Då tar vi, och det som jag vill säga nu kring det här är att det här är en prototyp. Så då har vi följt modellen. Och också titta på hur ska vi nu gå vidare. Så just nu så har vi presenterat den här lösningen för en del företag. För vi behöver ju företagen för att ta fram den här typen av produkter. Och att kunna förvalta den här typen av produkter. Och det har varit jätteintressant. Vi har haft det är många som har hört av sig. Just för att de vill utveckla det här vidare. Och drömmen är ju att ha det här och att det också kanske är kopplat till vårt verksamhetssystem och journalsystem. Men samarbetet i det här fallet, för att runda av, det är A och O. Man måste samarbeta tillsammans, både med medborgarna, medarbetarna, företag och organisationer för att man ska nå fram till ett sånt här resultat. Så vi tar nästa bild. Det som är vårt mål, det är ju också att man med hjälp av de här produkterna och välfärdsteknik, att man ska kunna använda det sömlöst. Det är ju invånaren som är den viktiga personen. Det är den som
som vi ska ta hand om allihopa. Och om vi tar till exempel kostregistreringen. Men de här delarna, det kanske inte bara är hemtjänsten som behöver ha stöd. Vad är det jag ska göra? Det är ju lika mycket invånaren eller medborgaren själv som också vill ha feedback. Vad kan jag göra? Jag känner mig lite snurrig. Hur ser det ut? Har jag fått till mig tillräckligt energi idag? När jag behöver dricka ett glas juice eller vad det kan vara. Men också i det stora hela att den här summeringen. Att ja, men helt plötsligt så behöver man åka in till sjukhuset av någon anledning. Och att man också där eventuellt kan se att ja, men vänta nu, du har legat lågt här i socker nu under en lång tid. Kan det vara därför du mår som du gör? Så det handlar ju om att hitta lösningar som faktiskt är plattformsoberoende eller där vi kan dela på informationen förutsatt att man som medborgare vill dela sin information. Och det här tror jag vi alla kämpar med överallt. God och nära vård. Då tar vi nästa bild. Nu kan du börja runda av, Silvia. Jag tror att du gör det också, eller hur? Ja, det är. Här är de som är med i Interreg-projektet. Både offentlig sektor och vilka det är från företag och så. Så tar vi nästa. Och här finns mina kontaktuppgifter. Så ni är jättevälkomna att höra av er om det är några mer frågor eller något ni vill höra. Tack så jättemycket. Perfekt, Silvia. Tusen tack för det här och intressant exempel på hur man kan lära från varandra och varandras länder och jobba ihop. Bra, nu ska det bli diskussion där ni alla kan sätta på era videobilder, ni som har talat. Och vi har fått frågor i chatten, tror jag. Det har varit en del aktiviteter och ni får gärna fortsätta att skicka med dem. Vi kan ta upp frågor senare också i den andra delen. Men först skulle jag vilja presentera två personer till som är med i panelen som ska få ordet allra först. Och sen tar vi upp fler frågor faktiskt. Vi kan börja med Jan Davidsen från Pensionistförbundet i Norge. Välkommen med. Hur låter de här presentationerna ur ditt perspektiv? Det togs bland annat upp det här vikten av delaktighet. Tycker du de äldres röster blir hörda i det här arbetet? Nej, inte helt sånt som det borde vara i förhållande till att få full effekt av allt det som har varit redogjort för. Och jag har ju fått glädjen av att delta här på vägen den nordiska samarbetskommittén för pensionistorganisationerna. Och vi känner ju igen mycket av både av problemställningarna men inte minst också då arbetsformen. Men jag tror att ett av hovedutfordringene våre, det går på dette med det kulturelle. At pensjonistene har jo et eller annet bilde i hodet av at når du blir pensjonist, så har du nådd en type mål i livet, og da skal resten ordne seg. Vi har vært vant i mange år til å diskutere at demografien endrer seg, det blir stadig flere eldre, men hele tiden utenfor at det der fremmer et sted. Nå står vi midt oppe i det med begge beina, og det arbeidet som nå gjøres, blant annet i Norge da, som vi synes har en veldig god struktur i seg og har mye i seg. Det innebærer likevel et behov for at vi skynder oss langsomt. For både de som arbeider med dette, det er folk i yrkesaktiv alder, de som tar beslutningene er stort sett folk i yrkesaktiv alder, og de vi snakker om, de har liksom ikke kulturen for å gå inn og jobbe med det. Så derfor tror vi det at det å ha den nødvendige tålmodigheten til å forstå at folk må blant annet, blant eldre, må ha opplæring. Eldre rådene må få opplæring i å arbeide med dette. Og så lage konkrete samarbeidsformer, både på nasjonalt nivå, men også på lokalt nivå for å få full effekt ut av det. Ja, men takk, bra poenger der. Nå går vi over til Ken Jansson. Han er samordnare for en eldrevennlig kommun i Uppsala. Så du är bekant med det här arbetet för äldrevänliga kommuner. Hur låter arbetet i de andra länderna för dig? Känner du igen utmaningarna och hur tacklar ni dem i Uppsala? Ja, jag känner igen mig rakt av, för att säga, både i utgångspunkterna och hur man tar sig an det och målen som man formulerar vart man vill någonstans, inklusive utmaningarna. Det var intressant att det Jan tog upp här precis som
någonting som inte har tagits upp i de tre presentationerna riktigt. Men jag tänker att den grundutmaning vi har utifrån mitt kommunperspektiv i alla fall, och när jag sitter i de här samnordiska diskussionerna som vi har mellan kommunerna, så är min reflektion att vi har, och kanske i kraft av våra välfungerande välfärdssamhällen som har vuxit fram under 1900-talet, och så att vi behöver hitta sätt att det finns, precis som Jan säger, det handlar om en kultur i hur vi liksom förstår frågan, hur vi ser på befolkningen, inte som olika delar. Vi behöver bli bättre på att se att det är en komplexitet av olika individer. Vi behöver hitta sätt att samverka tvärsektoriellt som inte är ett projekt som startar och sen så slutar och då hoppar man tillbaks i sitt stuprör. Utan hitta former där vi hela tiden kan samverka kommun, näringsliv, målgruppen, pensionärsföreningar, allting tillsammans. Att hitta mer flödande former för det istället för att hoppa i och ur våra stuprör. För det upplever jag som den stora utmaningen. Att tänka mer integrerat och komplext och att arbeta mer integrerat och komplext. Mm, tack Kenny. Jag har fått ett meddelande här av Jenny från Fränkel som modererar chatten att det får gärna komma in fler frågor i chatten som vi kan ställa till talarna här. Så länge tänker jag ställa bara en snabb fråga till Anne-Berit som du kanske redan hann svara lite på i chatten, men du talar om Norges program för de här åldersvänliga kommunerna. Hur fungerar det? Hur är alla kommuner med i Norge i det här arbetet? Och vem är det som har uppdraget att implementera? När det gäller åldersvänliga kommuner så är det nu det nätverk vi har med kommuner och fylkeskommuner, så är vi närmare 160 medlemmar idag. Och det är ju 354 kommuner, så ja, sån cirka halvparten av kommunerna är då med så långt. Kommunerna har organiserat arbetet sitt lite forskjellig. Många har det i hälso- och omsorgsavdelningen, men många andra har det också i kommuneplan, byutveckling. Det är placerat lite forskjellig hur denna implementeringen och arbetet är förankrat. Mm. Tack. Nu fick vi in en ganska stor fråga. Det handlar om politiska resurser och hur man prioriterar. Frågan lyder, hur förs alla goda råd ut för att uppmuntra? Kan man påverka till en omfördelning av resurser politiskt? Mer pengar till förebyggande åtgärder i aktivt åldrande. Det är någon som känner sig manad att svara på den här frågan. Alltså, det är ju... Anne-Berit, kör på bara. Börja du, så jag vill säga till Jan. Hvis jag förstod det riktigt så var det, hvordan kan vi uppmuntra till att jobba med detta här? Mm. Ja, hur kan man uppmuntra också liksom politiskt hur man kan påverka så att man får tillräckligt med resurser i det här arbetet? Det är ju rätt och slett så att vi alldeles så raskt som aldrig för, och om inte så länge så kommer det att vara fler äldre än yngre. Därmed kommer vi inte till att ha nok skattebetalare till att finansiera välfärden. Vi kommer heller inte till att ha nok personale med riktig kompetens. Så vi är faktiskt nött till att göra detta här för att försöka och reducera behovet för tjänster och institutionsplatser. Så detta är en samhällsnyttig investering, för på ett visst tidspunkt så kommer vi rätt och slett inte ha ekonomi eller arbetskraft till att ivareta en åldrande befolkning. Så det bör vara motivation nog egentligen, och om man då investerar i en åldersvänlig utveckling så är det också en mycket mer bärkraftig utveckling. Mm. Jan, jag ger ordet till dig till nästa. Ja, jag tror vi ska vara väldigt vara med och på måte lage disse bilderna av att det är dömt att gå fillevägen. För det att vi lever i ett samhälle som aldrig har haft så mycket resurser till rådighet, aldrig haft så mycket kompetens, heller aldrig haft en befolkning med så lång erfaring om, som har gått igenom stora ändringar, både när det gäller det materiella förbruket vårt, teknologin och allt annat.
Så det är mycket mer en diskussion runt hvordan är det vi klarar då och driva en typ av fördelning av dessa resurser som gör att vi får ligga till rätta för att den enkelte kan vara med och bidra så länge som möjligt. Och de yttre rammene runt att som inte detta projekt går på har ju väl så stor betydning för hvordan vi klarar att få detta till. Bland annat kommunekonomin kommer att vara avgörande. För vi ser selv i dag att det som vår danske innleder snakket om, dette med tryggheten i lokalsamfunnet, som er lys i gatene, når de norske kommuner i dag stenger ned lys på kveldstid, for de har ikke penger til å holde det oppe. Det er en helt annen utvikling enn et aldersvennlig samfunn basert på trygghet. Og så tror jeg veldig mye på det der å få gjort noe med kulturen, at eldre må forstå at noen av de skal leve like lenge som pensjonister, som de har gjort som yrkesaktive, så må de selv engasjere seg. Og i Norden har vi jo den fordelen at vi er vant til å leve i kooperative samfunn hvor vi har vært organisert i idrettsbevegelser, vi har vært i kirken, kulturen. Nå skal vi også gjøre dette når vi blir pensjonister. Og jeg tror at den ressursen som vil ligge i at vi fanger opp disse tingene, det vil gjøre at du får en helt annen type involvering. Folk selv forstår større grad at skal du kunne bo hjemme så lenge som mulig, så du er nødt til, for vi har ikke nok sykehjemsplasser, ja, så må du ligge til rette boligen. Den filmen som var vist her fra Norge til å begynne med, er veldig grei på det at du må begynne å planlegge denne tiden her. Men jeg tror det at det syvende og sist, så uansett størrelse på kaken, vår evne til å lykkes kommer til å være vår evne til å drive fordeling, og ikke minst gjennom det, få ut den enkelte sine ressurser. Og så tenker jeg liksom på at det vi nå opplever, blant annet under covid-19, ikke sant? Det var jo det at i stor grad, så forsterket mange av de problemene vi hadde fra før. De med dårlig økonomi fikk det enda verre, de som ikke hadde digital kompetanse fikk det enda verre, ikke sant? Så vi lærte en del ting som vi på en måte kan ta med oss i implementeringen nå relativt raskt. Forsterkningen av opplevelsen av ensomhet, utenforskap, ikke sant? Og det er disse tingene vi må klare oss nå i fellesskap, slik at alt det positive som ligger i det arbeid som gjøres med å lage aldersvennlige samfunn, det får full effekt ut av det. Mm. Ja, men tack Jan. Kenny, ordet är ditt nu. Tack. Jag tänkte på det att omfördelning och den politiska delen i omfördelning är ju såklart en jätteviktig del. Men om jag skulle säga någonting i alla fall ur kommunalt perspektiv, så återigen det här med att hitta synergierna där jag tror att vi är dåliga. Vi har lätt för att hamna i de stuprör vi jobbar i, och det är svårt att se brett, det är svårt att kroka arm med andra, utan det blir liksom, normen är att sitta i sitt stuprör och så har man ett projekt där man kan samarbeta och sen ta projektet slut. Om vi blev bättre på att hitta synergierna och att, ja, då skulle vi liksom komma en lång väg redan där, att det handlar inte bara om fördelning mellan grupper, utan det handlar om okej, var ska de här resurserna samlas någonstans? Om vi hittar ett bättre sätt och en bättre plats att samla resurserna på, då har vi kommit längre. Mm. Sylvia, vad var din input i frågan? Ja, just det här med att kostnaden för bredband och datorer eller iPads, att det borde ingå i beräkningarna för ekonomiskt bistånd. För normerna för skälig lägsta nivå mot vad samhället har det idag. Och det är en sån sak som Kenny nämner. Att, ja, men har man det, då kan det hjälpa både de som är inom socialförvaltningen, vård- och omsorgsförvaltningen, men att man på ett tidigt stadium faktiskt säkerställer vad är en skälig lägsta nivå. Och jag tycker ändå att bredband och den typen av lösningar ska man ingå i den ekonomiska biståndet där. Mm. Bra. Tack för frågor som har kommit in i chatten. Nästa som har kommit in är, som jag för över till er här. Hur upplever ni att intresset och engagemanget från de här stadsplanerarna i kommunerna, byplanläggarna, är för det arbete som ni gör för ett äldrevänligt samhälle? Har ni dem mer, Kenny? Jag tycker absolut att vi har dem med oss, men man kan också se att det var någon som var inne på det här med perspektivträngsel, det var Anne-Berit tror jag, att
stadsplanerarna, då sitter de med HBTQ plus perspektiv. Det är barn som man ska tänka på, det är äldre, det är grönt, miljö, klimafrågor etc. etc. Så de har ju den här breda, och där behöver ju de få hjälp också, min hjälp och andras hjälp, och vi måste hjälpa varandra att koka ner det här till någonting som blir rimligt för dem att hantera. De kan inte jobba med allting samtidigt, utan vi måste hitta de här gemensamma frågorna. Och där tänker jag exempelvis att universell utformning är ju en sån jättebra, ett jättebra koncept som samlar många olika målgrupper i ett koncept och en riktning. Men för egen del tycker jag att vi har, ja, absolut att vi sitter i samma båt. Men det är just den här, hur hanterar vi den här komplexiteten tillsammans? Det är en gemensam utmaning. Mm. Anne-Berit. Väldigt enig i det. Jag upplever att det är i färd med att ändra sig från jag begynte att jobba med detta här, hvor det automatiskt blev lagt till hälso- och omsorg, selv om det drejer sig om stedsutveckling, närmiljö, boligtransport, så är det ett skifte. Mer och mer byutvecklare och planläggare och kommunalplanläggare kommer med i arbetet, ser att de har en aktie här och att de må vara involverade och engagerade. Så jag syns det är i färd med att snu sig. Vi har fortsatt en väg att gå, för nettopp det ska bli smarta, det ska bli gröna, det är väldigt mycket de ska jobba med. Så då är det vår jobb att se synergierna. Varför ska de då jobba med åldersvänligt? Det trenger inte vara något nytt som kommer på toppen av allt. Nej, det ska integreras i det de allerede jobbar med. Så att jag syns det är bättre än det var, men vi har fortsatt en väg att gå. Men jag upplever en ökande intresse hos stadsplanerare och byplanläggare, absolut. Men det är positivt att höra. En fråga som jag tänkte ställa er är ju att när man talar äldre vuxna, det finns en mängd olika grupper. Det är ju inte en enhetlig grupp personer, äldre personer. Hur ser ni att de här åtgärderna ni jobbar med, ur ett jämlikhetsperspektiv, hur når de jämlikt olika grupper av äldre vuxna? Om man tänker socioekonomiskt, kön, etniskt ursprung, var man bor, bor man på landet, bor man i stan. Har ni någon synpunkter på det? Kenny, varsågod. Tack. Vi når absolut inte jämlikt där. Det är en stor utmaning, och på de sätt man kan förstå att den som kanske är ny i landet, den som har sämre socioekonomiska förutsättningar, den som har sämre sociala förutsättningar, den kommer ha svårare, vi kommer ha svårare att nå ut, och den kommer ha svårare att känna engagemang eller ha möjlighet att ha kontakt och så. Och där tänker jag att det här är liksom en aspekt av det här, att vilka är de äldre? Jo, det är alla. Alla är individer och det ser olika ut. Och ja, även åldersmässigt. Alltså, det är komplext. Och hur ska vi då möta den komplexiteten? Då tror inte jag att vi kan hitta ett sätt att möta den, utan vi måste utveckla hela tiden olika sätt att fånga in, att engagera och att ge möjlighet till delaktighet. Och det tror jag vi behöver liksom hitta egna, utveckla egna processer där vi lär oss och är snabba, anpassliga och agila. Hur ser det ut just i Uppsala? Hur ser det ut i Uppsala på landsbygden? Hur ser det ut i Uppsala på landsbygden för de som är så här gamla, etc. etc. Att det kan behövas anpassningar, och vi behöver kontinuerligt lära oss saker och utveckla olika sätt att nå ut. Och där är det säkert bra också att se då vad andra gör och försöka ta lärdomar av dem. Jan Davidsen. Ja, jag tror att några viktigaste och kanske vanskeligaste att huska på att vi är de samma individerna genom hela livet, men vi har då olika typer av förutsättningar för att hantera oss när vi blir oss äldre, utifrån ekonomin, för hälsan, vår bosituation och alla de tingen där. Men det som jag märker i när jag leder av pensionistförbundet i Norge, vi har cirka 250 000 medlemmar, vi har 700 lokala lag. Och det vi märker att de är väldigt upptagna av det förebyggande, ha mötesteder för äldre och gå in i denna problemställningen här, det är väldigt vanskligt att få de till att vara med på. Så det är kulturellt att förstå att möjligheten till att ta, eller det, på något vi helt tiden uppfordrar till att ta större ansvar själv. Men möjligheten att ta större ansvar själv, det ligger ju nettopp i att engagera dig.
Och det där jag följer det kulturella ligger i detta samarbete som Anne-Berit och de håller på att jobba med. Hur är det vi kan klara och få folk ute till att se att det att göra med vardagen din utifrån dina förutsättningar är att du engagerar dig i detta. Och vi ser ju att väldigt mycket av de problemställningarna vi arbetar med bland de yrkesaktiva inför likestilling, utifrån sociala forskningar och sådana ting, det bara förstärker sig i pensionistvärlden. För vi har heller inte de instrumenten för att arbeta med det som vi hade när vi var yrkesaktiva. Och där jag tror på ett eller annat vis att detta att vi kan påverka de yttre ramarna nu i förhåll till att hela denna situation runt miljö och förbruk, det gör ju att vi vill måste bruka resurserna våra annorlunda som bara på det materiella förbruket, så å har i sig att skapa större skillnader till att lösa det och ha dessa samhällen våra folk kan leva det goda livet så länge som möjligt. Och inte minst det att sprida idén med vad det betyder i verkligheten, inte sant? För folk som både tänker igenom ting som inte reflekterar över, men så de lever med i vardagen. Så det är otroligt bra detta arbete som görs, men vi sitter igen med detta och får dit som vi snackar om till att involvera sig själv i större grad. Ja, en väldigt viktig poäng där. Jag tror att vi måste runda av den här första panelen här, och vi fortsätter diskussionen efter det andra blocket med presentationer. Så tills nu så tackar jag Sylvia, Christian, Kenny, Anne-Berit för ert engagemang i det här för idag, och Jan Davidsen möter vi senare i panelen. I det här blocket kommer vi att diskutera lösningar för att främja god funktionsförmåga och hälsa bland äldre vuxna. Next up, we will hear Päivi Topo from the Age Institute in Finland. Päivi will discuss functionality and tell us about the Finnish National Program on Aging. Ole hyvä, Päivi. Thank you very much for this opportunity to say something about how to promote functionality in old age. I work at the Age Institute, Äldre Institutet på svenska, and our task is to promote functioning and social inclusion. So how we do it, we translate the research findings on these topics into practice and collaborate very closely with all the adults, with the local municipalities, with the research institutes and non-governmental organizations. Age Institute is a non-profit third sector organization. Can I have the next one, please? My aims today is to introduce to you the Finnish National Program. Actually, I just focus on the objectives of the program. It has started last year. And then I will say something about the situation of older adults in Finland. If we look at the functionality in some very basic findings there, and then to introduce you for national health promotion programs or activities which aim to help older adults who live in a challenging situations. Sorry for the typos in my slides. Can I have the next one, please? Why functioning is so important. This is quotation from the study by the Finnish Institute of Health and Welfare, and I think that it summarizes nicely this topic, this importance of promotion of functioning. They concluded costs of elderly care could be cut in half if functioning of all older persons would be as good as it is among older persons in the highest socioeconomic group. So there is a huge potential in promotion of functioning from the point of view of well-being, but also from the point of view of aging societies. And it's not only about aging, it is about many other factors behind. Can I have the next one, please? National Program on Aging is a part of ongoing government program of Prime Minister Sanna Marin's government. It was started in 2020, the first year,
or spent on making the designing the objectives of the program, and the implementation started spring autumn this year. What is very important is that it is a cross-administrative program, which is coordinated by the Ministry of Social Affairs and Health. Can I have the next one, please? There are six main objectives of the program. The first one focus on workability of older working age people. The next one aims to improve functional capacity. The third one tries to ensure that digitalization and new technologies will increase well-being. The fourth underlines the importance of voluntary work, which is already very extensive in Finland, but we need better models in how to collaborate between the local authorities and non-governmental organizations. The fifth is focus on housing and living environments, which was also already discussed in the first part of this seminar, and the sixth on services. I will focus on functional capacity, digitalization, and voluntary work in this presentation. Can I have the next one, please? So I give you two indicators. I give you two figures on functioning. One is about difficulties in walking, which is an indicator of very good indicator for problems in functioning. As you can see, great difficulties are actually quite common among people who are older than 75 of age. And during the COVID-19 pandemic, there has been increase in walking difficulties. There are some differences between men and women. There are biological reasons, but other reasons behind of these differences. Can I have the next one, please? Loneliness is a good indicator when we want to summarize the social functioning, social well-being of people in old age. Here you can see that over 13% of people who are older than 75 years of age experience loneliness quite often or all the time. This is actually quite high figure, and it increased during the COVID-19. Can I have the next one, please? So I would like to give you four examples about practical tools to improve functioning and to combat loneliness. These all are ongoing in Finland at the moment. Can I have the next one, please? This first one is actually partly funded by the National Age Program. And this part has started a month ago. So I cannot say very much about it, but I tell you about the background of this online exercise service model, which we have designed. Can I have the next one, please? It was co-designed with older adults who live in remote areas during the 3 years of time, and we have an ongoing follow-up study on how the implementation is ongoing on seven municipalities in Finland. All of them are that kind of municipalities where the distances, where the people live in very remote areas. This service model has been targeted at people who are older than 75. They have some problems in functional capacity, and they may experience loneliness, and they don't receive any permanent care services. They live in remote areas and have difficulties in participating face-to-face exercise groups, and they also should have low digital skills. So the aim is to improve their digital skills and their functioning and provide opportunity for meeting people online.
there are two national activities ongoing, and the implementation of this service model is ongoing on both of them. We provide education and material free of charge for anyone who is willing to organize this activity. Can I have the next one, please? Here is the model. It is part of it is live broadcast once a week and videos, different videos for extra training. We had evaluated the program, and the findings are quite positive, even if the group of participants was quite low, so these are not statistically significant. Improved physical performance was common, and it was also common that self-rated digital skills were improved. There were also several other indicators showing that well-being has increased. But there is if one wants to implement this kind of activity, there is obviously a need for support. There is a need to get support in using the digital tools, but also there is a need for cooperation in finding the target group and in motivating them to participate. Can I have the next one, please? If you are interested in learning more about it, you can see the video online exercise in Kolari. It is transcribed in English, and I think that also in Swedish. Can I have the next one, please? Strength in Old Age is the largest health promotion activity in Finland. It has been ongoing for 16 years. Kraft i åren, det på svenska, and you can find more information about it in Swedish, in English, and in Finnish. Can I have the next one, please? It aims to launch evidence-based health-enhancing physical activities for independently living older adults who are at risk of decreased functional capacity. There has been 86 municipalities who have participated in the program so far, actually now a little bit more, and all of them have collaborated with Age Institute for 3 years to implement good practices. They haven't received any extra funding. The basic idea is that the program forges together non-governmental organizations and municipal sector, meaning social and healthcare and exercise, to work together in developing and implementing good practices. And our institute brings the mentoring and coordination in. So there are many good practices that are implemented, and all of them are evidence-based. It's very important that we reach the right target group, that we are successful in counseling and in service guidance, that we know how to do the assessment of mobility, that we run exercise groups successfully, and that we train enough group leaders, and most of all, that we include older people in the development of local activities. Can I have the next one, please? These are just some findings of the program. It simply shows to you that if you do 3 month training in gym 2 times per week, you can improve your functioning, or at least remain it constant. And by training, you can also increase the exercise groups in local municipalities. And in 2020, COVID-19 obviously changed the whole picture. Can I have the next one, please? Ivy, if I can ask you to start wrapping it up little okay. by little. Thank you. All right. Yes, I will. Here you can see the perceived benefits of group exercises. And I would just like to say that even if the findings altogether are positive, they are most positive among people who have low income. Can I have the next one, please?
10 two examples about how to combat loneliness. Circle of friends is a closed group model. Can I have the next one, please? Which trained group leaders, and it has been shown to have very positive results in combating loneliness. If you want to find more information about it, you can, for example, read the randomized controlled trial, which was showing the results of this kind of activity. Can I have the next one, please? And the next one. Together in the neighborhood, till someone's. Okay, this is the last example. It is an open model that aims to combat feelings of loneliness. It is aimed to reach older residents who spend most of their time at home, and activities are organized by the volunteer groups, group leaders who receive free training, and the activities are organized in the club rooms of the housing companies or nearby locations. At the moment, we have been able to train 200 volunteers, half of them are active in group leading, and we have activities ongoing in different parts of the country. If you want to read more or hear more about it, you can look at the videos. Can I have the next one, please? So my messages are that people should have easy to access possibilities for improving and maintaining their functioning. They should be creative. That we should pay more attention on the importance of the social component in health promotion, and especially the component of the role of older adults in running peer activities in encouraging each other. We should also recognize that older adults have good mental health resources and skills very often, but there is a need to make them visible for themselves and for the active use in everyday life. Can I have the last one, please? I was also asked to say something about the legislation in Finland, and I simply say that health promotion activities have been mandatory for local authorities in municipalities since 1970s. Thank you very much. Thank you, Päivi. Very, very important topics and issues there that you raised. We will move on. Det ska handla om levnadsvanor, mer om levnadsvanor nu. Och jag har äran att presentera Charlotta Thunborg från Karolinska institutet i Sverige. Och hon ska berätta om erfarenheter av fingermodellen som ett exempel. Kör med dig din, Charlotta. Tack så mycket. Hej, mitt namn är alltså Charlotta Thunborg. Jag kommer ifrån en forskargrupp som jobbar på Karolinska institutet. Vi heter Nordic Brain Network. Forskargruppen leds av Mia Kivipelto som faktiskt är stationerad både i Sverige och i Finland. Och det är hon som har gjort den här stora studien som vi nu bygger vår forskning på, som heter fingermodellen. Hur kan vi då omvandla forskningsresultat om levnadsvanor till samhällspraktik? Jag ska berätta lite grann om fingerstudien och fingermodellen och hur vi har jobbat oss vidare in i samhället på ett nytt sätt. Nästa bild, tack. Var tredje sekund så får någon en demensdiagnos. En av tre äldre som dör har en demenssjukdom. I världen idag så finns det 47 miljoner människor med demenssjukdom. Och prognosen är att antalet kommer att öka. 2030, 75 miljoner människor och 2050, 131 miljoner människor. Tyvärr har vi haft över 200 misslyckade läkemedelsförsök de senaste 20 åren. Så det finns fortfarande ingen verksamt läkemedel för att bota demenssjukdom. Det är också så att kunskapen om demens är ganska liten. I en studie så visade det sig att 40% av de tillfrågade trodde faktiskt att demens tillhörde det normala åldrandet. Nästa. Det finns olika riskfaktorer.
det tycks vara så att män har en ökad risk före 75 års ålder och kvinnor en ökad risk efter 85 års ålder. Det här tror man hänger ihop med östrogennivåerna. Lägg på mera bilder. Så, där. Det är så här att WHO har identifierat 12 viktiga riskfaktorer. Och de här 12 riskfaktorerna tillsammans ger faktiskt en preventionspotential om 40%. Det är så att det finns några nya riskfaktorer som man vet inte har funnits med på listan förut. Och det är bland annat hörselproblem, det är luftföroreningar och hjärnskador. Och då handlar det om hjärnskakningar. Japp, nästa. 2019 eller 2020 så presenterades i Lancet Commission en rapport om de här riskfaktorerna och friskfaktorerna. Mera bild. Det finns också skyddande faktorer och där tycks det vara så att en högre utbildning skyddar, fysisk aktivitet skyddar, mentala och kognitiva aktiviteter skyddar, sociala kontakter och näringsriktig kost. Nästa. Det finns också de här nya riskfaktorerna. Bland annat har man konstaterat att ensamhet och hopplöshet och stress i medelåldern tycks ge en ökad risk för att utveckla demens. Vi har också sett att bristande munhälsa kan bidra till utveckling av demenssjukdom. Liksom infektioner. Vi vet inte idag vad covid-19 kommer att föra med sig i, vad ska vi säga, i efterdyningarna av pandemin. Nästa. Ja, då kommer vi till fingerstudien. 2009 så startade MIA den här studien i Finland. Man har haft personer som var i riskzonen att utveckla demens. De fick en multimodal intervention, ett åtgärdspaket med 5 riskfaktorer. De fick lära sig om hälsosam kost, de fick lära sig om fysisk träning och även gå på gym och träna. De fick ett kognitivt träningsprogram som var ett datoriserat och man fick social stimulans i och med att man träffades i grupper. Man fick också väldigt mycket stöttning med att hantera sina hjärt- och kärlfaktorer. För vi vet att det som är bra för hjärtat är också bra för hjärnan. Det här var en studie med över 1200 personer och det var den allmänna befolkningen som inkluderades. Man har i dagsläget haft 5-årsuppföljning och 7-årsuppföljning och vi planerar nu och är i startgrupperna för 11-årsuppföljningen. Nästa. Och det visade sig att ändrad livsstil lönar sig. FINGER då, som står för Finnish Geriatric Intervention Study to Prevent Cognitive Impairment and Disability, den visade faktiskt att den gruppen som fick den här multimodala interventionen, de hade 25% bättre resultat på minnestester. Nästa. Det fanns också andra fördelar. Tryck en gång till. Den här studien, eller vad ska jag säga, det här multimodala åtgärdspaketet visade också att det var 30% lägre risk för funktionsbortfall. Man hade bättre livskvalitet. Det var 60% lägre risk för andra kroniska sjukdomar. Och man hade 20% lägre risk för att vårdas inneliggande på sjukhus. Så inte bara det att minnet var bättre utan även funktioner och risken för andra sjukdomar som har med livsstil att göra minskade också. Och som ni ser här så det globala kognition, alltså ett sammansatt värde på minnesfunktionen, den var alltså 25% bättre i interventionsgruppen. Men vi hade också det här med processhastighet, alltså hur snabbt man kan ta till sig en uppgift. Där var skillnaden upp till 150%. Nästa bild. Från den här studien så ville vi prova om man kunde även använda samma multimodala livsstilsintervention för personer som redan hade en demenssjukdom. I den här studien inkluderade vi 60-85-åringar som hade ett förstadium till Alzheimers sjukdom. De hade också en mängd vaskulära och livsstilsrelaterade riskfaktorer. Den här studien pågick i 6 månader och vi har precis avslutat den och de preliminära resultaten är på väg. Det var 4 länder som ingick i den här studien och totalt så inkluderade vi 93 deltagare. Det var också så att vi lade till
en medicinsk näringsprodukt, för man vet att personer som redan har en demenssjukdom kan behöva extra näringsboost för hjärnan. Och då la vi till en produkt som heter Sovenade. Nästa. Vi intervjuade de här deltagarna också, och det är viktigt att veta vad har varit bra och vad har varit dåligt med den här interventionen. Så här svarar en man på frågan, den sociala gemenskapen. Vi vet att den sociala delen är viktig när man har en demenssjukdom. Men det var också så här att självförtroendet ökade. För han sa också så här, men sen är det att man märker att hjärnan liksom, ja, den kan faktiskt fortfarande lära sig nya saker. Och det är viktigt när man får en demensdiagnos, att man har självförtroendet, att man fortfarande orkar och vill fortsätta vara aktiv. Nästa. Vi hade även anhöriga som var med i den här studien. De var en viktig del eftersom personerna med tidig demens kanske inte alltid kommer ihåg vilka livsstilsråd vi ger eller hur man ska ändra sin kost. Det var faktiskt så att de anhöriga också upplevde att det här var någonting som var bra. De kände att det fanns en gemenskap, ett sammanhang. Det var också så att de upplevde att efter diagnosen så var det skönt att ha någonstans att ta vägen med sin oro. Så det här med att det var inrutat, att man hade någonstans att gå och att de anhöriga var delaktiga, det var en viktig faktor. Nästa. Från det här vill vi ju implementera då fingerresultaten. Men det är ju ett problem att gå från en standardiserad, randomiserad, kontrollerad studie till att implementera i verkliga livet. Här har vi fått anpassa då den här fingermodellen på olika sätt. Vi vill ju verkligen behålla alla fem delar som livsstilsråd om kost, fysisk aktivitet och gymträning, datoriserad kognitiv träning, sociala aktiviteter och noggrann monitorering av metabola och blodkärlsrelaterade riskfaktorer. I oktober startade jag den här studien i en kommun i Sverige. Vi har en pilot nu som där 12 personer deltar och får den här interventionen. Vi planerar att 30 personer per år ska kunna inkluderas under 3 år. De största anpassningarna vi har fått göra, det är ju framför allt att personerna får lite kortare, vad ska vi säga, livsstilsintervention, att man får lite färre föreläsningar. I fingerstudien hade man föreläsningar över 2 år. Här har vi nu dragit ner det först till ett halvår och sen kommer vi öka upp det till ett år, så att man ska åtminstone få vara med i livsstilsskolan eller i den här implementeringen i ett år. Vi vet att livsstilsförändringar tar tid. Ja, nästa. Vi implementerar även på primärvården. En primärvårdsenhet i Stockholm kommer att implementera, men där kommer vi att göra det lite annorlunda jämfört med i den kommunala verksamheten. Här har vi gjort så att vi kommer faktiskt att lotta deltagare till en grupp som får fingerpaketet och en grupp som får reguljära hälsoråd. Det här gör vi för att vi vill verkligen se om vi gör rätt saker och om det är effektivt. Vi kommer alltså att följa den här fingerimplementeringen med 2 parallella spår. Vi tittar på effekten, effectiveness, och vi kommer att följa hur själva implementeringen går till. För det är fortfarande ett problem att anpassa en sån här stor studie till olika miljöer i till exempel inom vårdapparaten eller inom en kommunal verksamhet. Så här har vi gjort det lite annorlunda med att vi lottar deltagare till 2 grupper. Tanken är att vi ska ha 160 deltagare i slutänden i den här studien. Men det ska också bli en implementering. Så att, det är svårt ibland att förklara vad som är skillnaden mellan en vanlig randomiserad kontrollerad studie och vad en implementeringsstudie. Men implementeringsforskning är ett eget forskningsfält, kan man säga. Nästa. Jag fick ta över den här ansvaret för den här föreläsningen från en kollega i Finland, och jag har pratat med henne om vilka implementeringar man gör där. I Espoo berättade då min kollega Jenny att där implementerar man en multimodal åtgärdsmodell utifrån finger. Man kommer att fånga upp de personer som finns i sjukvården, i primärvården har jag fått förstått att
man fångar upp de som har riskfaktorer och som har multimodala sjukdoms, alltså att man har flera hälsorelaterade sjukdomar. I ESPO har man precis startat, man ska inkludera så många man kan mellan den 20 september och 3 november tror jag. Och nästa bild. Här är fingermodellen i ESPO. Man kommer att skatta sina riskfaktorer precis som man gör i fingerstudien eller i våra andra implementeringsstudier. Sen gör man den här livsstilsförändringen tillsammans och jag skulle tro att det kan vara en typ som en hälsocoach eller kanske en sjuksköterska med speciellt intresse för prevention. Man kommer att använda sig av en dagbok för att guida den enskilda individen. Det här kommer att ge motivation och man kommer att kunna följa sin egen utveckling. Det är alltså en pilot nu till att börja med och man riktar sig till personer eller patienter som är mellan 55 och 75 som har kroniska sjukdomar och som kommer till Tapiola hälsocentral. Och här ser ni 20 september till 30 november gör man det här. De kommer dit för att checka sin årliga hälsokontroll. Och är det då så att man upptäcker att det finns många hälsorelaterade livsstilsfaktorer som man kan göra ändringar på, så kan man få frågan om man vill vara med i den här då. Och det här är faktiskt första gången man gör det i reguljär hälsovård i Finland. Och här ser ni kontaktuppgifter till Sanna då, som är den som håller i det här. Nästa. Sen har vi då fingerprojektet i södra Österbotten. Det är också ett implementeringsprojekt. Här gjorde man så att man gav en utbildning till hälsovårdspersonal. Man gav det till de som jobbar inom primärvården. Man gav det till chefer och man gav det till hälsovårdspersonal inom tredje sektorn. Sen gjorde man intervjuer. Man frågade om de underlättande och hindrande faktorerna för hur en implementering skulle kunna fungera i den reguljära verksamheten. Man frågade också efter attityder till prevention mot demenssjukdom. Och man pratade om vilka möjligheter har vi egentligen att implementera på lokal nivå i södra Österbotten. Och den här studien den är färdig och den finns att läsa. Den finns att läsa som en artikel då. Japp, nästa. Och då vill jag tacka för mig. Det här är våra finansiärer och det här är forskningsgruppen som jag jobbar med. Finger finns som ett stort världsomfattande nätverk också med 40 länder som deltar. Så Fingernätverket och VV Finger är någonting som växer hela tiden. Men vi saknar nordiska länder. Norge, Island och Danmark finns inte med, har vi upptäckt. Så välkomna. Tack för mig. Tack, det var ett bra marknadsföringstal för det här i alla fall. Så att, tusen tack för det här, riktigt spännande. Och nu ska vi gå över till den sista presentationen för idag. Det handlar om en sak som är en väldigt viktig del av välmåendet, mat och måltider. Och jag vill presentera Stina Engelhardt som är kommundietist vid Örebro. Varsågod. Tack så mycket och tack för inbjudan och att ni har valt att lyfta det här viktiga ämnet nu och att det är många som har hört och varit med på det här webbinariet. Jag har fått den här lilla stunden att lyfta lite grann kring de offentliga måltidernas roll kring den här temat kring hälsa och funktionalitet. Och som sagt, Stina Engelhardt är dietist i vård- och omsorgsförvaltningen i Örebro kommun. Och Örebro ser ni bakom mig och är en medelstor svensk kommun kan man säga med 150 000 invånare. Då kan vi byta bild. För jag ska också berätta att jag disputerade i februari på en avhandling med den här titeln, Nutritional Status in a Functional Perspective. Och i den avhandlingen så föreslår jag en modell på hur man kan se nutritionsstatus och dess konsekvenser, men framförallt med fokus på hur det ter sig på funktionaliteten. Och kan man ha en god funktion i nutritionstillstånd när man är 85 år och behöver hemsjukvård? Så utifrån den här modellen och det tankesättet så har jag studerat och analyserat personer över 65 år som skrivs in i en ett hemsjukvårdsområde med hälso- och sjukvård i hemmet i ett område i Örebro kommun. Och där vill jag också göra lite reklam för Örebro kommun, för hela det här forskningsområdet, forskningsprojektet gjordes i samband med kommunen och jag har också under hela min forskar
utbildning jobbat deltid som dietist i kommunen. Så att det har varit verkligen nära samarbete. Och det skulle jag vilja påstå är helt unikt i Sverige, särskilt inom äldreomsorgen. Jag hoppas att det är vanligare i de andra nordiska länderna. Men det är såklart viktigt att forskning finns även där, för även kommunal vård och omsorg behöver både kunna baseras på forskning men också kunna generera vetenskap. Så, då tar vi och byter bild därifrån. För jag som sagt är dietist och jobbar i kommun. Och det är inte jättevanligt. De flesta dietisterna finns i regioner i Sverige, inom sjukvården, på sjukhus och vårdcentraler. Jag gissar att det är snarlikt i de andra nordiska länderna. Men det finns också ett antal dietister i kommunerna. Och det, dietisterna är ju en specialistkompetens och är viktig, tänker jag, i kommunerna eftersom det serveras en väldig massa offentliga måltider där. Inom äldreomsorgen i Sverige så beräknar man att ungefär 400 000 måltider per dag serveras. Och lägger vi då till skolan och förskolan och kommunala fritids så är vi uppe i nästan 3 miljoner måltider varje dag i Sverige. Så att det är en stor mängd mat och måltider som levereras på det sättet. Vi är ungefär 70 dietister i Sverige som jobbar i någon av de här 290 kommunerna. Vi finns i ungefär 50 kommuner. Och så finns det ytterligare ett 10-15-tal som jobbar i privata företag men som har uppdrag mot kommunal verksamhet. Men det är svårt att beskriva den här gruppen, för ingen dietisttjänst är nog den andra lik, tror jag. Och bland annat så beror det på hur stor kommun det är, om det är en stor eller en liten kommun, men också inom vilka områden som man har uppdrag mot. Men ungefär hälften av de här 70-tal dietisterna har ett kliniskt uppdrag, det vill säga träffar patienter, ordinerar individuell nutritionsbehandling och så. Men de flesta, oavsett om man har ett kliniskt uppdrag eller inte, har också ett uppdrag med ett strategiskt uppdrag med fokus på utveckling och utbildning och uppföljning av olika slag. Och i de mer strategiska uppdragen så är det ofta så att man rapporterar direkt till politiken, till de politiska nämnderna. Men det kan vara lite olika beroende på hur man är organiserad, om det hör till socialnämnden eller skolnämnden eller till servicenämnden. Och som ni ser här så finns det lite olika uppdrag som vi jobbar inom. Ni ser här att de flesta jobbar inom äldreomsorg. Men det finns också en del inom funktionshinder och förskola, skola och en hel del faktiskt som jobbar i kök rent praktiskt med måltidsverksamheter, med matsedelsplanering och näringsberäkningar och annat. Och socialpsykiatrin är också en kommunal angelägenhet, men det är ganska få som jobbar där. Och jag tänkte att jag skulle ge några typer av exempel på hur man kan jobba med offentliga måltider ur ett hälsofrämjande perspektiv, så då kan vi byta bild. Och jag tänkte först att jag skulle säga några ord om seniorserveringar eller seniorrestauranger. Och i Örebro kommun så har vi 11 stycken lunchrestauranger för seniorer som ligger rent fysiskt i anslutning till olika typer av seniorboenden, trygghetsbostäder eller vård- och omsorgsboenden. Och de här restaurangerna, de är öppna för de som bor där i det huset, men också för de som bor runt omkring och vill ta sig dit. Och restaurangerna kan alltså användas både naturligtvis om man kommer utifrån, men också om till exempel närstående anhörig kommer på besök och man vill äta tillsammans med dem i restaurangen. Och det finns också andra kommuner, det har vi inte i Örebro, men andra kommuner erbjuder också seniorer att äta i skolornas restauranger efter att skolbarnen har ätit. Så det är också en variant man kan lösa de här offentliga måltiderna. Och de här restaurangerna är naturligtvis viktiga ur näringssynpunkt för att de bidrar liksom ett lagat mål mat som är bra såklart varje dag. Så rent näringsmässigt så kan det ju såklart bli en stor fördel. Men jag vill också lyfta att de har många andra fördelar i de här restaurangerna. Som senior så blir det en jätteviktig social mötesplats, men det kan också bli en fysisk aktivitet att bara ta sig till restaurangen. Och dessutom så kanske du behöver ta på dig en ren skjorta eller kamma håret lite grann innan du går. Så det kan också vara liksom en viktig aktivitet. Och även om du antingen så kanske du skaffar vänner eller du äter tillsammans med de som du känner i restaurangen. Men det kan också bli som en social kontext även om du sitter själv. För du ser att det är andra människor i rörelse. Så även det ger en mental stimulans.
Och under den här coronapandemin så har vi verkligen fått på pränt här i Örebro hur viktiga de här lunchrestaurangerna är för seniorerna. Både politiker och tjänstemän i Örebro har blivit uppringda av seniorer där man har ringt och frågat och tagit kontakt och velat ha besked om när de här seniorserveringarna som då har varit stängda ska öppna igen. Så de är absolut viktiga för seniorerna. Och man får också höra exempel just att från början så kanske en person kommer själv till serveringen, men så småningom så sätter man sig tillsammans med någon annan och man kanske skapar ett nytt socialt nätverk. Och då byter vi bild till det andra exemplet som jag ville lyfta, och det är inköp av livsmedel online som vi har börjat med. Vi är en av flera kommuner som gör det hos oss. Man har valt lite olika varianter i landet, men hos oss är det valbart. Och vi stimulerar i första hand att seniorer följer med. Om man behöver stöd av hemtjänsten kan man följa med till den fysiska butiken. Men om man inte kan det så förordar vi att man handlar online på webben. Så den här tjänsten då riktar sig alltså till personer som bor i eget boende men får stöd med inköp av hemtjänsten. Och genom de här inköpen så kan ju senioren såklart göras mycket mer delaktig i inköpen. De allra flesta får tillgång till ett mycket, mycket större utbud av livsmedel. Och jag tänker som dietist då att det potentiellt gynnar både energi- och näringsintaget, att man får en större variation av livsmedel som man äter. Här är det personal från hemtjänsten som hjälper till, men på sikt så kan man ju också tänka sig att senioren faktiskt klarar att göra de här inköpen på helt egen hand. Och kanske med mycket lite hjälp från en undersköterska som kommer hem. Och att klara mer gynnar ju såklart självkänslan, det är flera som har varit inne på det, och ökar möjligheten till självständighet. Så att det är såklart förhoppningen att man ska kanske kunna göra det helt själv. Och när de här inköpen är gjorda så levereras livsmedlen till dörren. Och om personen behöver stöd så finns hemtjänsten där. Men det kan också användas verkligen som ett tydligt mål med rehabilitering, att kunna klara av att ta emot och packa upp sina matvaror på egen hand och på så sätt bli självständig. Det finns ju också förutsättningar naturligtvis för seniorerna här att lära sig något nytt, att känna att man har kontroll på situationen och att man får bestämma helt själv. Så det tänker jag också en viktig del i helheten. Förhoppningsvis så kanske de också tycker att det är lite kul. Som en farbror sa när han handlade online, så tittade han på undersköterskan och sa: finns det flera saker man kan köpa på nätet? Och det gör det, ganska många. Och på sikt så tänker vi också att det här är en insats för att minska det digitala utanförskapet hos den äldre befolkningen. Så att det här har verkligen ett större syfte än själva inköpet, även om det fokuserar på inköpet till att börja. Då kan vi byta bild. Och jag avslutar med en hälsning från Örebro. Och här har vi en av Örebros stoltheter mitt i centrala stan med slottet med omgivande vackra vatten. Tack! Tack ska du ha, Stina. Jättespännande exempel du presenterar. Och jag ber dig stanna kvar. Och jag ber att Charlotta och Päivi också kommer in till några minuter för en avslutande diskussion, och Jan, om du är kvar. Jag tänker att det har varit ganska uppfriskande att ingen har egentligen diskuterat särskilt mycket den här coronapandemin. Och det är ju skönt, men jag tänkte ta upp det faktiskt ur ett framtidsperspektiv här, och jag tänker fråga er några korta synpunkter på hur ni tänker att vad man har ur ert perspektiv lärt sig av den här pandemin inför framtiden. Är det någonting man borde vara bättre förberedd i? Vad berättade om resiliensen liksom i vårt samhälle att inom era fält? Och i de här utmaningarna, vad behövs på plats för att vi kan möta framtida utmaningar? Är det någon som känner sig manad att börja? I can start if that is okay. Sorry. Yes. Sorry that I speak English. What we have learned is that if you have sort of like good practices ongoing, then
there is a good basis for making changes, sort of like the resilience of that kind of communities is much better. Like we changed the activities so that they were not anymore indoors, but they were outdoors. But we also learned that there are difficulties with these digital skills and we should focus more on that. Thank you. Thank you. Jan, varsågod. Tusen tack för tre väldigt intressanta inledningar om tema som det är viktigt att vi i pensionärorganisationen klarar att ta upp i vårt arbete för att vara med och driva förebyggingen. För vi vet ju alla att både den fysiska och psykiska hälsan det är den mest avgörande för att vi ska klara de andra problemen i vardagen. Och det att kunna bruka våra mötesteder till att sätta på dagsorden både mer kunskap om det som går på ernäringen, kunna bruka flera av våra medlemmar som kanske har haft ett långt liv inför idrott och annat till att utvecklas som instruktörer och på den måten både kunna ge dig en bättre, alltså en mer intressant vardag och visa att det betyder något för andra och fylla innehållet i mötesstäderna på en god måte. Och jag är alltid lika spännande på detta med att utveckla forskningen till operativt arbete. Och i det perspektivet så har dere gett väldigt många inspel som vi ska ta med oss i vårt nordiska arbete. Så tusen tack så mycket. Jättebra. Stina, du har fått några uppföljande frågor här. De är intresserade av den här beställningen av matvaror. Är den här hemtjänstpersonalen utbildad i nutrition och hurdana digitala kunskaper har de? Ja, det är naturligtvis saker som man behöver säkerställa. Vi har ju en del stödmaterial och så. Och jag tänker också att man ska använda, jag tror att det var Anne-Berit i den första sessionen som pratade lite om att ge fler äldre, att de ska kunna bidra. Så jag tänker också att vi behöver lära oss att faktiskt ge äldre personer kunskap själv. Att kunna välja och att kunna ta beslut. Så att jag tänker att mycket handlar om det. Så jag tänker också att vi har en del stödmaterial till senioren, att de ska kunna göra hälsosamma val. Så jag tänker att en hel del kommer där, men det är klart att vi behöver jobba mer med personalen, både behöver digitala kunskaper och kunskaper om nutritionsplan. Bra. Andra synpunkter på framtida utmaningar och framtid, vad som behöver göras för att kunna säkerställa det här med kost och fysisk aktivitet för äldre personer. Är det något specifikt som man har vaknat till? I kommunen där jag implementerar Finje-modellen så har man en digital coach som kommer faktiskt att hjälpa till med digitala spörsmål. Vi har ju som sagt ett kognitivt träningsprogram som den här digitala coachen framförallt ska hjälpa till med. Men det finns säkert andra saker också som de kan behöva stöd med. Och vi planerade ju hela den här implementeringen i kommunal miljö under de här åren nu med pandemin och även med vi började för 3 år sedan egentligen och sen har det ju tagit 1,5 år ytterligare för att pandemin har kommit emellan. Men en sak som vi hade i tanke det var att vi skulle anordna träning utomhus helt enkelt med gott med avstånd. Och vi har också lyckats få faktiskt en lokal gymkedja som ställer upp med en speciell personlig tränare för de här personerna. Så att de kommer i grupp, det är gruppträning 2 gånger i veckan. Och den här personen föreslog själv då den här tränaren att vi kommer att kunna köra utomhuspass om det är så att coronan fortfarande kräver att vi inte kan gå inomhus och göra träning. Jättebra. Det tyckte jag var ett bra initiativ från kommunen själva. Verkligen. Baby. I think that we should focus on studies and implementation processes that target on people with low income if we want to be efficient, effective, because there are so huge inequities in health. And what we have learned is that if we find something that works with them, it also works with the others. Mm. Ja, det är där insatsen ska in. Mm. Ja, jag håller med. Stina, har du några kort kommentar? Mm. Ja, men jag håller också med, Peggy. Det är en jätteviktig kommentar. Jag tänker också just att man hittar lösningar som är verkligen öppna för alla och når så många som möjligt. Och där måste vi vara aktiva i kommunerna för att nå alla befolkningsgrupper. Men jag tänker också att pandemin verkligen har lärt oss vad de här sociala sammanhangen och de offentliga måltiderna har en jätteviktig funktion på alla möjliga sätt, inte bara för matens skull.
Bra. Vi är tvungna att runda av nu, så jag börjar med att tacka er Stina, Päivi och Charlotta och Jan för medverkan i den här panelen och era jätteintressanta presentationer. Vi har under dagen hört många fina lösningar som skapar livskvalitet hos äldre vuxna och sett att mycket har hänt, och speciellt kanske inom digital teknik. Och vi hoppas verkligen att alla idag har fått någon typ av idéer, inspiration, kanske känt lite igenkänning och överhuvudtaget fått liksom inspiration att det går att göra en samhällsförändring. Det som man gott kan väl säga är att vi i Norden tar frågan på allvar och vi skapar utrymme för åldersvänlighet i våra samhällen. På Nordens välfärdscenter kan jag säga några ord om att vi fortsätter arbetet inom olika projekt, närliggande projekt, aktivt och hälsosamt åldrande i Norden, kost och fysisk aktivitet hos äldre vuxna i Norden, välfärdsteknologi och social isolering och ensamhet under covid-19-pandemin. Håll utkik speciellt efter våra nya kunskapsrapporter. Tillsammans med Nordregio kommer vi i början av nästa år publicera två nya nordiska rapporter. Den ena handlar just om de här bakgrundsfaktorerna för aktivt och hälsosamt åldrande, socioekonomisk status, etnicitet, funktionsvariationer, civilstånd, hur de påverkar aktivt och hälsosamt åldrande förutsättningarna. Och den andra handlar sen genom indikatorer. Vi vill kunna mäta, få kvalitativa och kvantitativa mått för att mäta hur utvecklingen har gått framåt inom aktivt och hälsosamt åldrande. Så nu ett stort tack till alla er som har varit med idag, till alla talare och panelister för ett engagemang och kloka ord. Och sen till mina eminenta kollegor på NVC som jobbat så hårt för det här webbinariet. Ni som deltar kommer att höra av oss inom några veckor då vi skickar materialet från idag. Både från chatten och de här presentationerna. Också det inspelade webbinariet kommer att läggas upp efter att vi har redigerat det. Så nu, tack för mig. Jag heter Kaisa Kepsu och ha en riktigt fin fortsättning på hösten.